Det jag har fokuserat på är hur digitala tekniker kan ta fram och samla in data som representerar verkligheten och ge ett beslutsunderlag till beslutsfattare. Så beslutsfattare ska kunna ha mer information om vad som egentligen händer i fabriken så att man kan ta bättre beslut på det. Och det har jag brutit ner i två frågor. Den första frågan handlar om vilka krav ställer man på datan för att den ska ge det underlag som man vill så att man tar bättre beslut. Och den andra frågan fokuserar på vad är det för standarder som skulle kunna hjälpa en i att dela information och data så att man får tag i den datan som man har behov av. Och det här har jag gjort i en tillämpad miljö. Jag har gjort det tillsammans med industriföretag för att förstå hur det här skapar värde för dem. Värdekedjor är ju mer eller mindre samma sak som en leverantörskedja. Men det vi ser nu framåt är att förutom att man delar produkt och till viss del information mellan varandra så finns det ett behov och möjlighet med de nya digitala teknikerna att dela mer information. Och att dela mer information ser vi som ett värde i att kunna skapa bättre samarbete och samverkan mellan aktörer. Så med tillämpning av digitala tekniker så skapar man då digitala värdekedjor. Och vi förväntar den här nya värden mellan aktörerna så som att man kan skapa högre flexibilitet men också samverkan och också nya affärsområden genom att samarbeta bättre. Ja, men nu så är jag projektledare för det nya projektet Digitala stambanan produktion. Och i det här projektet så kommer jag få möjlighet att fortsätta på den redan inslagna banan som jag har i min forskning, att hur kan digitala tekniker skapa värde för fabriksmiljön. Och jag får då ytterligare fler case att kunna visa på hur det här är värdefullt för tillverkningsindustrin. Syftet med det här projektet är ett innovationsprojekt. Det är en del av Produktion 2030 och finansieras av Vinnova av deras område som fokuserar på hållbar industri. Vi är runt 25 projektpartners och vi kommer jobba tillsammans i 3 år för att undersöka hur svensk industri ska ta sig till nästa nivå inom digitalisering. Digitala stambanan produktion är en fortsättning på digitala stambanan som vi jobbade med i 2 år. Och nu har vi blivit 2 stycken projekt som kommer samarbeta och ha utbyte mellan varandra. Fokus i de här projekten är hur nya digitala tekniker och framförallt digitala plattformar ska driva information och datautbyte mellan aktörer i en värdekedja.